Michael! Kommer! Lång! Vi försöker låsa! Rätt sida boys, rätt sida, kommer vi.
stop! Stop, det är spelet. Kom igen, kom igen, kom igen! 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 Kom Ja, just det, för Oskar gick av. Upp ordentligt nu killar! Ja, nästa. Fan, han pussar ju. Gå här! Rajab, kolla nu. Kolla nu på Rajab. Gurra, håll upp. Filip, droppa ett steg. Droppa ett steg. Droppa, droppa, droppa. Mitten. Så ja. Filip, det är bra. Närmare. Lås fast det, boys. Här, dela på honom. En framför, en bakom. För mig, Elliot. Fredrik. Bra, det går. Det är lugnt. Jag är med. Kom igen. Kom igen nu, Rajab! Oj! Det där var det sjukaste jag har hört. Du är den första hitan! Ja. Det är perfekt på Rajab. Filip, snett ner åt vänster. Checka, checka, nej! Snabba! Bra, jobba Emil, jobba Emil! Jättebra Emil, det är synd. En gång till Emil! Kök sätten på Philips ute Emil! Ja, jag såg honom, han var bakom. Bra Emil! Han förstod inte själv vad han sa. Sätta ner på ut! Samma lag! Bra. Bra. Kom igen nu, vi är bra. Kom igen så nu. Kom igen. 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 Orka ner, Elliot Hampus, ta honom väl! Kom in nu! Jättebra, Milja! Du har. Filip! För långsamt, Täby! Du är alldeles för långsamt!
chansen! Håll in igen, håll in igen. Bra Viktor, jättebra! Axel, kör på det, rulla snabbare nu killar, gå alldeles för långsamt och samlas. Ja, byt om då! Andra boll, andra boll! Rygg! Fall in Emil, fall in Emil! Vänd den, vänd den! Bra! Bra Emil! Bra Vitt! Sätt dig gudda! Släpp boll nu! Hjälp till hemåt också! Bra Stoffe! Kom igen Raji! Ja! Måste ropa lite. Filip, lugn, Filip! Han får skicka upp honom. Ja, men när han försvarar så behöver han inte. Då, men när han har boll, då är det ju bara... Precis. Går han och hämtar den här killen? Axel, kom upp! Axel, kom upp!
Kom så Fille! Ja, Emil! Kom! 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 Ja, bra, stopp, stopp. Kom här! Bra, Jakob! Thank you.
Kom igen gubbar! Dricka paus! Ja, tack gubbar!
Nils och Marcus byter nu. Marcus är den så vilar du nu. Ska du bara ta bollen? Varsågod, jag bara fattar inte vilken. Alltså, vi måste följa lagdelarna hela tiden. Då måste vi ju backa det. Det är ingen del. Så kan vi rulla på alla backar. Det blir fett. Ja, det blir fett. Du måste vi trycka upp, du måste stoppa in. Emil kommer bakom dig här, Filip. Emil kommer. Vad säger du? Vi snackar med mig, jag vet. Ja. Jag hoppar in i varandra. Ja, men vi gör det. Gick om! Kör höger eller vänster. Då, grabbar. Boys. Det blir lite för öppet ibland som kommer till taket av en av de fotställningarna. Där har vi, även om man är efter kan man komma in här, så måste man nästan hinna springa ner. Ja, men jag är som gör det. Stänga centralen. Vad händer? Vad säger du ibland? Vad ska jag stänga? Ska du kolla? Kolla vad jag gör. Om jag vänder upp. Jag vänder upp den här. Då ser du att jag har det. Men så då ska vi fortsätta igen. Kommer igen. Kör! Kommer ni kapit, kommer ni kapit. Ja, ja. Kom igen nu, kom igen nu! Kom igen hela vägen! Kom igen, kom igen, kom igen. Kom igen. Vi är tillbaka! Ja, vi kommer. Snabbt! Snacka grabbar! Över höger! Du kan komma Filip, kan komma. Väster, väster Filip, väster. Upp, upp, upp! Erik, du är Erik. Bra boll! Kom igen, Filian, det är din. Bort, bort, bort! Jättebra! Hej då! Hej då! Det är bra Filianic! Det är bra Filianic! Fy jobbar! Gå på mittfält där. Jag jobbar. Mer längre, var mer längre mittfält. Axel, rätt jobb. Kapta på bollen nu, Täby. Tittar vi inte på den, nu tar vi. Ja, vinden. Ingen. Jobba, vart är vi? Ja, mycket bra en gång. Bra Samuel. Bra. Den sida killen! Ska hem på den sida! Ja! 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 Kom igen! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Kom igen! Bra det! Mycket bra det! Kom igen, vi snabbt! Vänster, vänster! Ja! Kom igen! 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 Kom kolla, kolla! Jag var lite med action nu alltså. Lili, jag tror du ska spela igen mig. Eliott, kom ner rätt sida. Jättebra, hör! Hörru, hörru! Titta upp, hörru! Stopp! Oj, domar! Ja, ut, ut, ut! Det var bra, Gunnar. Kom igen! Kom igen! Ta den där nu! Ta den där nu! Kom igen! Kom igen! Stå! Marcus på andra! Kom, stoppe! Bra! Ja, ja, ja! Kom igen! Killa nu! Kom igen! Kom igen! Ja, det kom Norge. Vi ser. Ja. Ja, bra. Då bra, då bra. Hej. Viktor. Ja. Ja. Ja, Viktor. Nej.
Kommer. Jag kommer gå till. Reben. Mer. Hallå. Jättebra Milja. Ni gator, gator. Hej. Hej igen. Vi spelar ingen roll om det är vänster eller höger kanske. Vill när mitt back på boll ibland, du ligger i linje max och du är rädd. Du vill liksom gå och droppa några meter. Men så att du är alltid inte bara i gud. Fortsätt att jobba, hjälp upp! Andas, ligga på. Lägg! Lägg! Mer, hjälpa! Kör!
bra. Kristoffer! Killa på samma yta. Vänta, vänta. Långt på dig. Gör det. Centrera! Kasta på radion. Bra.
Det var ju meningen till Axel.
Erik! Vad kör ni? Vilken kör ni? Ja, men ta dit alla då! Va? Häng inte snö på den. Snö? Ja. Gruvar på fan. Radji, kolla nu. Han steppar. Radja. Släppa då! Fall! Filip, kom då. Kom. Jag vill lyfta lite nu. Vänster, vänster.